the open sky. Oh my, baby, I'm trying. My dreams, I feel you whisper across the sea. Keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. I'm lucky I'm in love. Alla vi passar ihop och är så himla bra. Tack filma. Jag tackar för att vi får vara tillsammans. Hanna, jag svär på Gud om någon av er. Det är så himla bra att ha alla här. Vi kommer ha jättekul i början. Ja! Skål för att vi får här. Jag råkar kleta ner Linas skor med koppar. Hoppas att hon tror att det är lera. Lina! Ja, håll ett tal, Lina. Du kör något bra, Lina. Tack. Vi väntar. Okej. Okay. Lina Boer. Det är midsommar allihopa. Ja. Vad gör man på midsommar? Fira midsommar. Jag vet inte. Ha kul! På midsommar har man kul. Yes. De som vill ta sig en shot. Ja. Var de som vill. Fattaglaset. Vi måste peppa en fattaglas. Fattaglaset. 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 Det är bara vårt bord som fightar och alla. Fattaglaset. Kör på en klunk alltså. Ja, vi kör. Nej, vi har många klunkar. Vi har ju... Kör klunken.